Välkommen, kommersrådet. Ser inte så ledsen ut. 10 000 spänn är väl kommersrådets lyckliga äktenskap värt. Ja, men breven då? Ja, det kom vi överens om. Ja, men det här är ju falska. Nu är ni en snäll gosse och tar nästa tåg hem igen. Ja, men en sån som ni borde väl... Irvi! Jag ska skicka en check imorgon bitti då. Ja, tack. Åker ni med mig tillbaka? Nej, jag tar nog tåget. Och här är de 10 000. Ja, det var så sant det. Jag har också en present åt er. De rätta breven. Med gott råd, bränn dem. Tackar så mycket. Tackar så mycket. Ja, säg vad man vill du, Hillman. Dina privatklienter sköter du verkligen smidigt. Nu är det bara en liten medlem kvar av utpressargänget. Katja Sundin, alias den röda mannekängen. Sen 2 dagar spårlöst försvunnen från modehuset La Femme. Ja, snygg sak. Mycket. Fröken Söder för 2 år sedan. Men lika gärna fröken Östermalm. I alla kretsar, förstår du. Ja, ambitiös flicka tydligen. Visst. Specialitet, spetsade öron på så kallad inside information. Kan du leverera henne omgående och hel och ren, så kan du räkna på en check från mig också. Hej, Hej. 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 Freddy. Ja, pistolen. Pistolen? Ja, pistolen. Jaså, pistolen, ja. Du, John. Ja, Den där kärran jag snackade med dig om. vilken då? En bättre begagnad som din vän och medhjälpare Freddy kunde ha till sina spaningar. Alltså den. Ja, ta nu till exempel den där rödhåriga mannekängen Katja Sundin eller vad hon heter. Ja, ta. Det är inte så jag menar. Jag menar det, man ska ragga en brud som henne. Så kan man inte komma stickande med någon skoter inte. Och säga varsågod, hoppa upp på bönpallen, va? Nej, du med din skärm. Skärm. Ja, jag behöver ju inte lika fin bil som din inte. Hör du, det ska inte bli något fall mannekäng i rött här inte. Tror du det?
Vakna nu, vi är framme. Oj, jag låg och drömde, så du. Ja, om den röda mannekängen. Va? Nej, om den där kärran, så du. Och du, den kostar bara 3000. Och du sa att den där har du verkligen gjort det förtjänt utav, så du. Här har du, sa du. Nycklarna. Kör in bilen med samma. Ja, men Jan, en liten kärra kan jag väl få. Kajsa! Kajsa, har du kaffe färdigt? Hörru du, jag tror hon är nere och köper färska fralla, så du. Ja, nu då? Jag sa att hon är nere och köper färska fralla, sa jag. Frallor. Hej älskling. Du, jag ska träffa en dam klockan 8 på modehuset La Femme. Ja, oroa dig inte. Jag ska inte köpa någon modellklänning. Så gott. Puss. Klockan 8. Har hon varit borta hela natten här? Hör du, La Femme? Var det inte där som, vadå? Den röda mannekängen Katja Sundin var anställd. Kom Fredrik. Katja. Då är vi alltså överens, fru Hillman. Ni tjänstgör som mannekäng, håller ögonen öppna och bevakar modellerna. Jaha. Och inte ett ord om att ni är privatdetektiv. Nej, det är ju klart. Det bör gå bra. Ni har ju varit mannekäng förut, sa ni. Ja. Får jag se på er? Ja. Men titta, vad är det där? Är det en docka nu igen? Det är byggnadsarbetarna. De tror att de ska kunna tvinga mig till taklagsöl. Fröken Lindell, är allt klart där ute? Ett ögonblick, fröken Lemberg. Allt klart, fröken Lemberg. God morgon. God morgon, fröken Lemberg. Fröken Svensson, Ja, fröken Lemberg. det är ni som förestår parfymdisken här. Ja, fröken Lemberg. Och ni vill gärna behålla er plats. Ja, fröken Lemberg. Se då till att ni inte har rosafärgat läppstift till orangefärgade naglar i framtiden. Ja. Fröken Annette, har ni valt det där gräsliga skärpet själv? Ja, fröken Lindell tyckte att jag skulle ha det. Jaså, fröken Lindell. Det förvånar mig verkligen. Byt genast. Fröken Morell, får jag se på förslagen till uppvisningen? Ja, visst. Jag hade tänkt... Fröken Morell, om ni har tänkt er ett maskeradupptåg så misstar ni er. Kajsa, vad gör du här? Låtsas att du inte känner mig. Jag vill allvarligt framhålla för er alla att La Femme är inget modehus för kreti och pleti. Det exklusiva, det förfinade måste ständigt vara vårt motto. Annette, kom ihåg skärpet. Jag ska förklara sen. Jaha, så du. Här är det, så du. La Femme. La Femme heter det. Betyder kvinnan. Alltså du.
Titta ska du se. Den där ser väl inte riktigt klok ut. Nej, men så tar de dubbelt så mycket betalt här som någon annanstans också. En sån där särk hade morsan på sin fågelskrämma. Ja, så räcker det inte med dig idag. Hörru du John, den här lilla den rör på sig. Va? Kniv i ryggen. Men John, vart ska du? Larma polisen. Jag råkade snubbla över ett lik. Men lilla gubben, det är bara en uppstoppad docka. Docka? Där har du polisen förresten. Redan, det kan man kalla för intuition. Det var från radiopolisen. Vad har vi corpus delicti nu då? Det är bara stora trappan rätt upp till vinden. Tack. Hej, hallå där. Liket har vi här ute i fönstret. Vad säger du? Lik? Ja, Katja Sundin, den röda mannekängen, mördad. Det var inte mig. Nej, det är inte alldeles nödvändigt att vara någon från modehuset. Hon hade stor kundkrets. Ta reda på var de bodde. Hej. Ja du Hillman, nog levererade du henne omgående. Fast inte så hel och ren precis. Hur länge har hon varit död? Sen igår kväll någon gång. Och Gud vet hur länge upptäckten skulle ha dröjt om hon inte hade ramlat omkull. Tills nästa omskyltning. Det var nog uträkningen det. Säg, vad har du ihop med fröken Lennberg, Kajsa? Klockan 8 i morse blev jag anställd som mannekäng på modehuset La Femme. Mannekäng? Åh ja. Ja. Men var det ingenting annat? Ja, bara det att jag skulle hålla ett öga på den nya kollektionen. Alltid lika intressant att bli informerad om sin hustrus privatdetektivistiska uppdrag. Du har inget jobb åt mig inte. Nej, men Sune kanske har någon ny söt kalaspingla som du ska leverera. Varför inte? Bjud Kajsa på supé ikväll på Vällingehus och ta en titt på sångerskan. Vem är det då? Gabrielle von Hook, systerdotter till tanten på modehuset. Han var precis som tjänstemän ska vara, Oskar Svensson. Diskret och punktlig, hyresgäst i Klara, Oskar Svensson. Han levde lugnt i 45 vårar, utan tårar. Utan minsta intermezzo, men en mörk augustinatt. Det var så varmt, det var så vackert att Oskar Svensson tog sin hatt och gick ut för att se vad vår stad har att ge. Oskar Svensson, var har du ditt förnuft? Du går för långt för att få lite luft. I ett kvarter bland tjuvar och kanaljer, Oskar Svensson. Mötte en flicka säljande konvaljer, Oskar Svensson. Blev förkysst och kyssterna på pannan, men en annan ville dra iväg med kvinnan. Oskar Svensson blev så fly förbannad att han tog sitt paraply. Men mannen hade kniv som med 3 raska snitt gjorde slut på hans liv. Oskar Svensson, var har du ditt förnuft? Han känner kylan från den kalla gatan, Oskar Svensson. Långt inunder hör han redan Satan, Oskar Svensson. Det blir så tyst och skuggorna blir stumma. Låt en trumma sjunger själarnas förtvivlan. Genom mörkret går en blind. Han rör förstrött vid Oskar Svenssons kind. Utan att veta vad han gör, kanske ödet går kring som en vilsen flanör. Oskar Svensson, var har du ditt förnuft? Du gick för långt för att få lite luft. Ja, säga vad man vill om Örgren, men kännare det är han. Hon också tydligen. Ja, skål Kajsa, lilla skål. Roligt att se dig i aktion. Blond och ljuv. Alla karar faller för dig. Ja, du är inte så borta du heller.
Idag var din moster värre än någonsin. Du skulle ha hört hur kärringen gick på. Skål för den gamla ragatans snara hedanfärd. Skål, arvtagerskan. Finns det inget snyggt sätt att ta livet av henne? Det skulle man väl kunna ordna på något vis. Men skylta inte med det bara, är du snäll. 10 mot 1. Att ingen ful tanke kan rinna upp bakom den där pannan. Får jag sätta en 100? God afton, fru Hillman. God afton, fröken Morell. Fru Hillman är vår nya mannekäng på La Femme. Det är ni som ska efterträda Katja Sundin. Den röda mannekängen. Ni menar den döda mannekängen? Uppriktigt sagt, jag tror inte att överstinnan skulle trivas i den där modellen. Säger fröken Lindell det? Jag har en annan. Hoppas överstinnan hittar något lämpligt. Jo, tack. Fröken Lindell hjälper mig allt så bra så. Det var roligt att höra. Fröken Morell, ringde ni till polisen som jag sa till om? Ja, visst. Men snälla fröken Lennberg, vore det inte bättre att ge arbetarna deras taklagsöl så vi slapp den här cirkusen? Ni vet vad jag sagt. Är tant ledig nu? Det är snart en timme. Nej, du får vänta. Jaha, den är precis vad jag har tänkt mig. Men säg mig, fröken Lindell, den är väl vansinnigt dyr. Jag ska ordna det vanliga specialpriset åt överstinnan. Tack, då bestämmer jag mig. När kan den vara färdig? Ska vi säga på fredag? Tack, fröken Lindell. Tack, överstinnan. God morgon, lilla fröken. God morgon. Han är vråltuff, förstår du. Diplomat och allting. Och så den där lilla mustaschen. Den är så gullig och kittlig. Kara, det är visst det enda du har i huvudet. Kara, vad är det för en tuffing som sitter där ute och väntar på Tyra? Ja, så du menar Bobby? Ja, honom skulle jag inte ha någonting direkt emot. Särskilt med tanke på att han ska ärva en del av modehuset, va? Kyss mig. Hoppsan. Bobby, du vet vad vi kom överens om. Ja, visst. Birgitta här. Du är den enda jag bryr mig om. Och ändå glömmer du mig. Gör jag? Det där dumma brevet jag skrev. Du vet att jag vill ha tillbaka. Ja, du ska få. Hur länge ska man behöva vänta på den där kärringen egentligen? Bara för man råkar vara hennes fosterson så har man för fan ingen rätt. Jag ska tala med henne. Du ska inte behöva vänta längre. Kom in. Förlåt, kan jag kanske stå till tjänst med någonting? En ny flicka i stallet. Ja, jag kommer istället för henne som blev mördad. Katja Sundin. Kände ni henne? Alla kände Katja. Var stans dyraste cocktailflicka. Varför tror ni hon blev mördad? Läser ni alla i tidningarna? Vad utpressning. Ni vet, det var någon stackars jävel. Bobby, din mor är ledig nu. Mor? Jaså? Tant har alltid ätit förut. Vad en underlig en. Är han son till fröken Lemberg? Fosterson till en gammal fröken. Det är synd om honom. Och det ska du inbilla dig. Aldrig. 40 000. Tror du jag vill satsa en förmögenhet bara för att du ska få kalla dig bildirektör? Jag är inte intresserad av titlar. Det vet tant mycket väl. Men här har jag en chans att komma någonstans. Motorer har alltid varit... Motorer, komma någonstans. Hur mycket har jag inte lagt ner på det med skolor och underhåll. Bara för att du en dag... För att jag en dag skulle bli det tant vill att jag skulle bli. Jag duger inte det då. Du är chef för allt det här med idel kunder från högsta societeten.
Sån var din framtid en gång, pojke. Och vad blev du? Jag är ingen modapa. Om så tant hade jobbat upp 10 såna här modehus hade jag i alla fall aldrig kunnat. Velat menar du. Det är viljan som fattas. Ryggraden, karaktären. Titta på dina händer bara. Som en grovarbetare. Bosatt i ett halvruckligt torp. Min fosterson. Ja, just det. Inte son. Inte ens adoptivson utan fosterson. Hela mitt liv har varit beroende av hans nycker. Bobby gör det, Bobby blir det, Bobby hit och Bobby dit. Aldrig en fråga vad jag själv har vetat. Det räcker. Du kan gå. Jag var just på väg. Och jag kan gå. Ja, jag sitter kvar där i rullstolen, lilla fostermor. Sitt där och hata och ruva och hata. Nucka. Ut! Ut, pojkar! Och ut ur testamentet ska du också. Bobby. Tjenare Bobby, det var länge sedan. Ja, jag brukar inte trängas precis med syskonen von Hook inte. Grattis förresten. Slipper ni dela med mig. Vad menar du med det? Det skulle inte förvåna mig om det hände moster Tyra någonting en dag. Det är så mycket skumt här så det är inte klokt, förstår du. I fjol då... Hejsan, kommer ni att hälsa på? Du vet väl att det är mosters namnsdag. Sånt måste skötas. Ja, vi tänkte faktiskt lura ut gumman på lunch. Fast det vore ju trevligare om du hade tid med mig någon gång. Jag vet inte att du har försökt, Rickard. Det var det lördags. Birgitta, är ändringarna klara på min Plateau-modell? Ja, visst. Ska vi titta? Jag hoppas det blir ordentligt gjort den här gången. Inte förrän på måndag. Vet då advokaten att han genast sätter sig i förbindelse med mig. Det gäller en ändring i mitt testamente. Goddag lilla moster. Och många gratulationer på namnsdagen. Tack. Nå, vad kostar med dina blommor idag då? Hör du Rickard, du har väl inte råkat in i prosentarhänder igen? Kära lilla moster, Gabriel och jag ville bara Åh, är Gabriel här? Så trevligt. Be fröken von Hook komma in till mig. Ja, fröken Lennberg. Nå, är allting klart nu till uppvisningen? Ja då, moster lilla. Jag har ordnat allt sammans. När man har en tillförordnad slottsintendent i släkten då är det väl inte för mycket begärt att Gissa vem det är? Min lilla flicka. Har den nära lilla moster. Du tänker då alltid på din moster du. Vad den nya Plateau-modellen klär dig. Det är en sådan glädje i mina toaletter. Moster, har jag råd till det här? Råd, pytsan. Det vore väl bra skrev om inte jag skulle få klä min lilla Gabriel. Förresten skulle jag vilja höra vad du säger om en ny modell som vi alldeles just har fått fram. Fröken Lindell. För det är väl på tiden att du lämnar det där sjungandet, Gabriel. Det är ju du som ska ta vid här en gång. Fröken Lindell. Är inte fröken Lindell där? Jag kommer, fröken Lennberg. Du kan ta den där som hängt i skylten. Tänk vad hon kör med Birgitta. Jag skulle inte stå ut en dag. Nej, det är den verkliga Askungen. Och prinsen. Vem är han? Inte vet jag, men nu har man sett den där Rickard von Hook här ganska ofta sista tiden. Gabriels brorsa, du vet. Ja. Hur tycker den sitter? Bra. Bara du inte tar den på bak och fram så. Bak och fram? Nej!
Jo, jag tycker att det här fallet bäst poängterar den nya linjen. Och en snygg figur. Det är inte din mening jag vill höra, kära Rickard. Nå, Gabriel? Ja, det får förlåta mig, Birgitta. Jag tycker den är förfärlig. Klumpig, rent ut sagt. Klumpig, hur så? En modell måste väl alltid följa sitt material. Dumheter. Så här måste det naturligtvis vara. Det ligger någonting i vad du säger, Gabriel. Tänk på saken, fröken Lindell. Det räcker. Tack, ni kan gå. Ska du inte tro att du hade rätt, Gabriel? Birgitta Lindell har ett utmärkt sinne för kläder. Men hon är en underlydande. Och en underlydande ska alltid hållas på plats. Kära moster. Precis på samma sätt resonerade Katarina den andra av Ryssland. Jaså? Det är som nålen i höstacken. Katja Sundin hade tjogtals med så kallade affärer igång. Just det. Och de flesta lämpligt nog också bokförda. I ledladen. Det var som tusan. Var hittade du den? Ja, en liten fågel som skäll. Ja, här har det mordvapnet, se. Inga som helst fingeravtryck. Nej, bara dina. Jaha, det är en gammal grej det här, va? 1600-tal. Du, får jag låna den ett tag? Jo, till julgrisen. Men du kan få ett foto. Och så kom ihåg att ni inte får klättra på statyerna. Intendent von Hook. Ett ögonblick så ska jag säga till. Ja. Du, vad är de här för någonting? Vapen och sånt, vet du. Husfast, va? Hör upp alla barn. Vi ska till husgerådskammaren. Husgeråd. Nej, dra. Han kommer strax. Tackar. God dag, kapten Hillman. God dag, Rickard. Vi har setts förr om jag inte tar fel. Ja, men jag såg nog det mest bakifrån. Skolungdomens finalen på 800 meter. Du vann. Ja, visst ja. Och du blev tvåa. Ja, 1,58 och 2 vill jag minnas. Ja, du, tiden går. Vad vill du nu då? Ja, jag kommer närmast för att fråga dig om en tragisk bekant, Katja Sundin. Den röda mannekängen. Vad hade du för affärer ihop med henne? Förstår inte vad du menar. Jag råkade händelsevis veta att du står upptagen i hennes, vad ska vi kalla det för, affärsregister. Jaså? Kan jag inte fatta. Jag såg henne ju visserligen då och då på mosters modehus, men... vad menar du med affärsregister? Listan på dem som damen i fråga hade pressat pengar ur. Det måste ju vara ett misstag. Säger du det? Så det en sak till. Känner du igen den här? Känner igen, ja visst. Knyckt i Tyskland under det 30-åriga kriget, skulle jag tro. Och senast placerad i ryggen på Katja Sundin. Du saknade den händelsevis inte dina egna samlingar. Och jag förstår vart du vill komma. Jag kan tyvärr inte hjälpa dig. Vad tråkigt det. Ja. Vi ses igen. Tack, lilla Magnusson. Ja, fru Hillman, jag vill nog gärna tala lite närmare med er. Jaha. Jag vore glad om ni tog er man med. Ska vi säga ikväll? Vid 9-tiden. Hemma hos mig. Ja, tack. Adjö. En viol, madame? Nej,
Vi måste ju leva upp till ett nya yrke, stjärnmannekängen. Och hennes hovavbeundrare. Jag fånar inte. Akta så att du inte själv blir jumpogosse. Du är redan inblandad. Hallå där, vad menar du med det, va? Va? Jag menar bara det, förstår att jag har gjort så mycket för John och Kajsa så nu kan de inte neka mig längre, förstår du. Det måste bli en bil, förstår du. Ja, då blir det sånt där gammalt skrälle som aldrig går igång, förstås. Går igång och går igång. Det kommer lite skit i förgasaren. Nej du Freddy, det är mest snack med dig. Jag minns väl jag förra sommaren du sa att vi skulle träffas när du kom till Stockholm, och vad blev det av det? Men hörru, har vi inte träffats nu då? Tack vare att Kajsa och jag stötte ihop på La Femme, ja. Men jag har aldrig glömt dig, det kan jag försäkra dig, så du. Dör som en gammal ko. Vad sa du? Du, tänk dig att du är Kajsa och jag är John. Vad blir det? Nej du, tack, ingen mamma, pappa, barn här. Det är inte det jag menar. Jag säger du är Kajsa, jag är John. Det blir ju Freddys deckarbyrå. Ha? Vi blir berömda, förstår du. Men fan var du då, flicka? Upp. Skick. Ja, det är väl här hon bor. Ja, det ser ut det. Du Kajsa, hur länge har fröken Lemberg varit förlamad? 3-4 år. Psykisk förlamning. Det var en bilolycka. Ja, hon körde själv på den tiden. Vem är det? Det är vi. Hilma. Välkomna. Förlåt att ni fick vänta, men jag är ensam just nu. God dag, kapten Hilma. Afton, fröken Lemberg. Vill ni ta av er där inne? Tack. Och gå sen upp på trappan. Till andra våningen så kommer jag efter i hissen. Den här dolken måste väl vara rätt gammal? Ja, den är från 1600-talet. Och inte så värst unik heller. Den finns i 4 exemplar. Jaså? Vet fröken Lemberg vem som har det andra? Ja, visst. Det är gammalt arvegods på min mors sida. Gabrielle och Rickard fick varsin. Och Bobby den 4. Min fosterson alltså. Ja, så här ser det ut. Ett långt livs samlad glädje. Här bor jag. Och här har jag mitt. Det är ju ett helt museum. Och det blir inte lite väl ensamt att bo så här, fröken Lemberg? Nej, fru Ilman. Jag klarar mig så bra så. Ja, jo, men fröken Magnusson. Det är bara ikväll som hon är borta ett slag. Hon fick ett hastigt sjukbud, arma människa. Men sitt ner. Tack. Vi ska väl ha en kopp te? Jag har redan druckit. Men jag tar väl en kopp för att hålla er sällskap. Jag känner mig lite yr. Jag fick ett huvudvärkspulver. Det var visst inte så bra. Vad var jag, kapten Hillman? Fröken Lemberg sa att ni kände er rädd. Rädd? Inte för min egen del. Jag har min pistol och jag vet att hantera den. Men det är någon som vill modehuset illa. Vad menar fröken Lemberg med det? Skandalisera. Det är det de vill. Kapten Hillman, ta reda på vem det var som slängde liket i skyltfönstret. Och vem det är som står bakom de där dockorna i takstolen.
Här har ni en check för era utgifter. Ja, tack. Det kommer i redovisning sen. Så skulle jag gärna vilja fråga fröken Lennberg om ett par saker. Varsågod, kapten Hillman. Jag tänkte på Katja Sundin. Vad vet fröken Lennberg om henne? Ja. Ingenting annat än att hon var anställd som extra mannekäng. Hon hade en alldeles utmärkt figur. Vem är det? Är det Hillmans? Dödsbrand på Svartsjölandet. Känd modedirektris offer. Polisen misstänker brott. Jag har inte med. Det är ingen som helst tvekan om att det är mordbrand. Nej. Falskt larm till brandkåren så att den skulle vara på annat håll. Falskt sjukbud till hushållerskan för att få tyra ensam.
och telefonsrådan avklippta. Och hissen i funktion. Hon hade inte en chans. Nästan kremerad. Det är det vidrigaste jag har varit med om. Är det något särskilt du letar efter? Ja, resterna efter en kniv och en pistol. Hur skulle det vara om du lättade ditt hjärta? Ja, du förstår. Nej, men där har vi ju huvudmannen för släkten. Vem gjorde det? Det är det vi ska ta reda på. Kan det ha något samband med mannekängmordet? Ja, det är möjligt. Du tror väl inte att det var jag? Vi tror ingenting. Du, John. Jag var inte alldeles uppriktig mot det sist. Inte? Den där kniven, mordvapnet. Jag vill inte säga någonting av hänsyn till släkten, men det är nämligen så att jag har en likadan. Och Bobby och Gabrielle har också varsin. Och Tyra hade den fjärde. Alltså, det vet du. Ja, åtminstone hade hon den innan det brann. Nej, jag vill ha en snygg sorgklänning. Den där är ju så trist. Men snälla Gabriel. Jag vill inte vara snäll. Kan man åtminstone inte... Herregud, det är ju hennes katt. Jag trodde jag såg ett spöke. Du kan ta lunch mellan 2 och 3. Det går så bra. Annette, en kund. Kajsa? Ja? Vill du komma in till mig ett tag, är du snäll? Ja, visst. Förlåt mig ett ögonblick. Vad kan jag stå till tjänst med? Jag ska be att få se på ett sorgflor. Jaha. Du Kajsa, jag hoppas verkligen att du stannar kvar här. Fast fröken Lennberg är död. Ja, visst. Jag har ju förstått att du har haft någon specialanställning här. Du skulle bevaka modellerna, inte sant? Ja, det var nog så. Sånt där händer väl mest i Paris. Men det skadar ju inte att du håller ögonen öppna. Förresten har vi så mycket att göra till uppvisningen nu. Så ni ska ha den i alla fall? Ja, det tror jag nog att fröken Lennberg hade velat. Det var hennes stora idé. Hur länge ska jag behöva vänta? Nej, men titta. Har du satt dig i chefsstolen, Birgitta? Någon måste ju ta hand om det löpande. Men det var väl plikttroget av dig? Flytta på dig, du snäll. Jag behöver pengar. Var är checkboken? Snälla Gabrielle, du kan inte få ut ett öre för en arvsskifte, det är klart. Vad är det för dumheter? Ta fram checkboken, så. Det är inga dumheter, det bara är så. Tycker du inte själv att du ska ta en annan ton idag? Ton? Hörni, fröken Lindell. Kom ihåg att här tar jag mig vilken ton jag vill. La femme. Gabrielle von Hook. 2, 2 är 5. Nej, 2 och 2 är 4, kära John. Ja, eller 3. En i ryggen på Katja Sundin och så blir mördaren utan. Du, John, här är rena fyndet, så det. MG Sport 51 i skick som ny. Ja, vi har inte tid med det där nu. Ni får en utmärkt vagn, garanterar Bobby Nordahls begagnade. Bobby Nordahl, får jag se? Står där. Jaha, ja. För det måste vi ta oss en titt på. Vi kilar med detsamma. Busfint, jag visste jag kunde räkna med dig.
Räkna med knivar istället, du. Oj, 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 vilken kalaskärra. John. John. Ja, vad är det? Han rör sig inte. Han är död. Nej, han sover ju bara. Hej. Hej. Ja, skivan. Jag jobbar för fullt. Ja, var inte rädd. Det är inte skifen. Men vi skulle bra gärna vilja träffa han. Det gäller en MG-sport där borta. Nej då, skifen inte här idag. Han är... Tack. Han är ute i torpet, så. Det spelar ingen roll. Huvudsaken är att bilen är här i alla fall. Det där torpet, är det långt borta det? Nej då, det är bara utåt Värmdö till. Så. Jag kan förresten lite upp en skiss åt om det följer med den här vägen. Hej, Jan! Hur är MG'n då? Hörru John, den här tror jag inte jag reflekterar på inte. Är det någon här? Herr Nordahl? Vem är ni? Det gäller en MG Sport som ni annonserade om. Den har jag inte här. Jag sa inte det. Vad synd det. Väldigt snygg kniv ni har här. Ja, det är möjligt. Vad gjorde är det? En snut kanske? Det är beredd, herr Nordahl. Vad gjorde ni förresten den kvällen det brann? Den kvällen när det brann? Stod med henne i byxfickan och tittade på. Jag var här. Ensam? Ja, vad annars? Nu har ni fan ta med frågan nog, stick. Nå, hur gick det, John? Hur mycket skulle han ha? Livstid, om det nu är han. Livstid? Vänta, jag tror jag ska göra ett litet återbesök. Återbesök? Arbeta över, det behöver du väl inte? Jag är ledsen, Gabrielle, men det är nödvändigt. Vem är som är chef egentligen, du eller jag? Tack, det behöver du inte påminna mig om. Fortfarande stött i kanten. Jag gillar inte det där att du ljög. Ljög? Det är förbannat obehagligt. Där kommer polisen och frågar och jag svarar som du sagt till mig att du var hemma hela brandnatten. Och så var jag inte det. En sen då? En sen då? Gabrielle, nu kör vi igen. Det är bra, Herbert. Jag kommer. Jag kommer att hämta dig vid ett-tiden.
Jag tyckte i alla fall jag skulle påpeka hur jag hade tänkt mig det hela. Ja, tack fru Falk. Jag tror att det är bättre så här. Visst, betydligt renare linjer. Förlåt då. Men vi får väl se vad fröken von Hook anser om det. Gud bevara mig för Gabriel von Hook som chef här. Hur länge ska man jobba över här egentligen? Man har väl annat att göra? Han med mustaschen, va? Nej, den här är mycket vassare. Ett sånt där bockskägg, du vet. Du har sett vem som kommer där, va? Oj. Birgitta, får jag tala med dig? Nej, men Bobby. Ja, visst. Vad han verkar uppjagad. Ja. Det måste vara ett utslag av dåligt skämtlynne. Birgitta, jag är en jäkla klämma. Hur då menar du? Polisen efter mig. Är det inte bara som du inbillar dig? Nej, säkert. De tror inte att jag var på torpet när det brann. Men det var du. Jag ska kunna bevisa det. Stig in. Fröken Lindell ringde. Vill jag Lindqvist vara snäll och ta ut rullstolen? Jaha, det ska bli det, fröken. Vill du ha den här? Släng skiten. I eftermiddags kom det ut en civilklädd snut i torpet. Han snackade och snokade. Birgitta, Ja. stod det inte i tidningen att morbrännan knyckte Tyras bil och stack nu? Jo visst, hur så? Kom hit för att se. Där är den ju. Det är någon liten också. Kom. Tyras bil står nere på gatan. Ja, det är bra, Kajsa. Jag ska ringa Örgren med detsamma. Och en sak till. Bobby Nordahl kom hit strax innan. Ja. Du. Nu kommer fröken Morell också. Är det någon där? Vad gör ni där? Alltså, det är bara fröken Lindell som spökar. Ja, jag har just flyttat undan rullstolen här som fröken bad om. Om jag kunde begripa vad det var för vits med att parkera bilen utanför modehuset. Ja, mördare brukar ju alltid försöka blanda bort korten. Någonting nytt från obduktionen. Kalla det snarare en kemisk analys. Nej, där har vi nog ingenting att hämta. Den där kniven då, som jag såg hänga på väggen hemma hos henne. Inte minsta spår.
Så där håller nog din teori. Att mördaren stal den för att ersätta den som han förlorade i ryggen på Katja Sundin. Apropå det, jag tog med mig de här 3, allt enligt orden. Rickards, Gabriels och Bobbys. Fint. De går till kriminaltekniska direkt. Nu ska vi höra i vilken tonart vår lilla sångfågel kvittrar. Skicka in fröken von Hook. Du vill att jag ska gå? Nej, stanna kvar nu. Kommissarien, vad är egentligen meningen? Är jag anhållen? Nej, visst inte, fröken von Hook. Känner ni kapten Hillman? Vi har träffats. Kapten Hillman är vår brandutredare. Varsågod, sitt. Nå, hur har vi det med minnet? Har det börjat klarna när det gäller brandvatten? Som jag redan sagt. Jag lämnade restaurangen vid 10-tiden tillsammans med Charlie. Och sen åkte vi hem till honom. Men vad denne Charlie heter i efternamn eller vad han borde? Charlie. Alla som är med i svängen känner Charlie? Ja, de svängare vi har talat med vet du inte vem han är. Säg fröken von Hook, inte har ni väl för vana att följa med obekanta herrar till obekanta hus? Det var ett party, sa jag ju. Massor av människor. Men ingen enda som ni kan säga namnet på. Följ med själv på en sån där tillställning får ni se hur många ni känner dagen därpå. Resten det skulle nog bli en ganska torr skiva tillsammans med er. Får jag gå nu? Adjö, fröken von Hook. Tjenare, Torris. Men Bobby då, har han inget alibi alls han? Visst har han det. I varje fall för brandnatten. Var han inte ensam i torpet då? Jo visst. Men en ung dam ringde ut till stugan vid 11-tiden. Då var Bobby där och svarade själv. 10 mil från brandplatsen. Och Rickard? Låg hemma och sov på ett gott samvete. Påstår han. Men det var ju det jag sa. Jag sa ju att hästen såg spattig ut. Ja, för det behövde han inte komma sist, eller? Jag kanske ska reparera affären åt dig. Jag har ett stalltips för det här loppet. Alltså, vad är det för en kuse? Lita på mig, du. 15 av 55 och den misstänkta fortfarande kvar i sin våning. Måste vi sitta och förstöra hela söndagen? Tålamod brukar Jan säga, tålamod. När som helst så kan... Mördaren? Gabriel? Ja. Ja, men det är helt klasigt. Ja, så det var du själv som kom på idén. Ja, men det var bara som jag sa. Titta! Där kom hon. Vem? Hon! Var? Där! Ja, så där. Vad ska vi göra nu då? Freddys deckarbyrå. Specialitet skuggning. Jag skuggar henne, du skuggar mig. 10 meters lucka. Tjing. 10 meter. Jaha, tack ska du ha för stalltipset, Birgitta. Tack. 420 kronor på en 10, det är inte dåligt det. Nej, utan sambeskattning. Ja, det får absolut en middag. Vad sägs om Berns? Ja, gärna. Men jag måste till modehuset först. Ja, är du inte ens ledig på söndagen? Nej, jag skulle träffa Gabriel lite ärende och hon ska ha sin valuta. Ska Gabriel resa bort? Ja, till Spanien på en månad. Nej, hörni, vad klockan är mycket. Jag tror jag får avstå från sista loppet. Hej då. Vi ses på Berns. Ja, men då åker vi alla 3, eller hur, Jan? Vad sa du? Vi åker. Ja.
sig upp. Ja, Hon försvann genom den där dörren. det är bakdörren till La Femme. Jaha. Va? Mm. Ja, men det verkar ju helt skumt. Vad ska hon där inne göra? Kom. Är det bara du? Lugn. Bara lugn. Det här fixar Freddys deckarbyrå, så det låset är inte uppfunnet som inte jag kan kirra, så Ja, men törs vi det då? Tyst! Ta det lilla eller? Stör mig inte. Nej. Det vill säga, vi var bara ute i ett litet ärende. Just det. Ja, vad hade ni för planer där inne då? Jo, jag är anställd här inne på La Femme och när jag här och min gode vän här var ute på promenad så tänkte vi att vi skulle kanske... Ja, till ungdom. Ja, inte sant. Gå på Djurgårdens ställe. Den är lika ensam som här. Ja, visst ja. Tjing. Hej. Nej men se så Freddy, kom nu, jag vill gå på Grönan och ha kul. Hörru du, hade vi inte hört vad jag har sagt va? Om man har någonting i säcken så ska man strypa till. För det är A och O för Freddys deckarbyrå dessutom. Och du med dina mod. Hörru du, vad skulle hon på La Femme göra då? Skjuta nattvakten såklart. Du, dumt. För så, skingra er. Nej men titta, där är ju Rickard. Rickard? Ja visst ja. Rickard! Ja, så där är du äntligen. Jag trodde aldrig du skulle komma så jag tänkte just köra mig iväg. Nej men jag förstår inte, har du stått och väntat på mig? Ja, visst, över en halvtimme. Fick ditt bud genom telefonvakten. Mitt bud? Att du ville träffa mig här. Vad är det? Stämmer det inte? Jag har ingen aning om det. Det måste vara någon som har lurat dig. Underligt sinne för humor i så fall. Tjena Rickard, någonting på tok? Jag kan nu tänka, jag fick telefonbud att Birgitta ville träffa mig här men hon känner inte till det. Jag har ju bara kommit hit för att träffa Gabrielle. Men titta, vad är det för liv på fåglarna? Man har väl hängt upp en docka igen, det är väl därför. Docka, de har ju fått sitt taklaxull. Det borde verka som fågelskrämma istället. Kajsa, det är ingen docka som hänger där uppe. Gabrielle! Den som upptäckte mordet var den kände kriminalexperten John Hillman, som sedan en tid arbetat sida vid sida med polisen i mordhärvan La Femme. Med bild och allt på den kända? Jaså, bara på liket.
Det ska jag läsa eller inte, va? Du Fred, det där bör intressera dig. Se, är jag också nämnd? Hans trogna medarbetare Freddy Sjöström och sånt, va? Ja, det står så här. Polisen är särskilt intresserad av ett mystiskt par som vid tiden för mordet uppehöll sig på platsen. En vaktman överraskade paret vid en bakdörr till La Femme, förmodligen just då de återvände från det hemska dådet. Ja, läs själv. Får jag se. En äldre herre som såg paret en stund senare påstår med bestämdhet att det sagt att det fört en strypt kvinna i en säck till La Femme. Blondinen hade därvid beklagat att inte hunnit skjuta vaktmannen. Orden Freddys deckarbyrå nämndes också i samtalet och tog det vara ett värdefullt spår för polisen. Ja, men det var väl en fin reklam för din byrå, Freddy. Ja, så en fin start hade då inte Kajsa och jag inte. Nej, det blir att gå under jorden en tid framåt. För dig, Freddy. Snälla John, du är som är sån där kriminalexpert och du vet sida vid sida och allt det där. Kan du inte ta och ringa till Örgen och förklara? Ja, det är nog för sent, Freddy. Om jag inte misstar mig så har vi mordkommissionen här redan, eller hur, Kajsa? Jag ska öppna. Hej på er. Hej, hej. Snälla då, John, säg att inte jag är hemma, va? Diskretion, du vet. Men bara tills kusten klarnar. God morgon, fru Hillman. God morgon. John väntar där inne. Sonja, ja, det är jag. Du ska färga håret svart. Svart? Svart? Är du helt knasig? Ja, nu har jag varnat dig, så det är enda chansen. Så. Jag sticker direkt till Tumbaskogarna, om du vill med några. Hej. Du hade rätt, John. Katja Sundin pressade pengar ur mig. Vad gällde det? Ja, det var en gammal växelhistoria under studietiden. Jag skrev Tyras namn. Och det hade den verkliga Katja lyckats snoka rätt på. Ja, just det. Den röda mannekängen fick pengar av mig. 5 000. För även om växeln var både betald och preskriberad så vill man ju inte ha skandal. Men hon fick ingen kniv i ryggen av mig, om det är det du tror. Ja, jag tror fortfarande ingenting. Tack. John, glöm inte att Gabrielle var min syster. Om jag vore som du skulle jag nog titta lite närmare på Peter Morell. Tja, jag har lite svårt för att få in henne i bilden. Polisen har ju fått spår på ett mystiskt par också. Ja, det mystiska paret, ja. Ja, de ska nog snart vara fast. Var det på vinden hon hängde? Ja, och de andra liken förvarar vi i källaren. Men dit har vi extra entré. I källaren? Mm. Gud, vilken reklam, va? Som en värsta realisation. Och snygga snutar överallt. Men ingen är fägg, va? Pys. Blackout. Gör håret svart på 2 minuter. Förlåt mig, var är källaren? Källaren? Den ligger 15 trappor ner den vägen. Tack. Tack då, fröken Lindell. Då ska jag inte besvära mer. För all del. Kajsa, har du sett stolen? Ja, hade du inte flyttat undan den? Jo visst, 3 eller 4 gånger. Men den kommer alltid tillbaka. Det måste vara någon som leker. Fröken Lennberg går igen. Vem skulle det vara, tror du? Jag vet inte. Jag måste ha någon fiende någonstans. Menar du att det är någon som är avundsjuk på dig? Ja. Eller någonting ännu värre. Att mördaren tror att jag vet någonting. Och att det är min tur nästa gång. Men det ska det inte bli. Jag har den här, förstår du. Fröken Lennbergs pistol.
om hon hade tagit den med sig den där kvällen. Så. Jaså, var det här hon glömde den? Kan du hantera såna där grejer då? Jag tror inte att man fick lära sig det jag var. Innan jag flydde hit. Flydde? Är du inte svenska då? Jo visst. Men vi bodde i Paris under ockupationen. Hela min familj blev utraderad utom jag. Sen kom jag in i motståndsrörelsen 16 år gammal. Jag lärde mig en sak till där nere. Det var att man aldrig fick bli rädd. Men det här 3 morden. Och så att man inte vet vem det är. Bara att det är någon som plötsligt slår till. Vem? Bobby. Nej, han var i sin stuga den kvällen. Ja, du talar ju själv med honom i telefon. Kajsa. Det var bara som jag sa. Du menar att du ljög för polisen? Ja, vad skulle jag göra? Han var jagad och bad om min hjälp. Det kunde ju inte vara han. Han var så oerhört fäst vid sin styvmor. Vad ska jag göra, Kajsa? Ringa till polisen. Bobbys, Gabriels, Rickards och mordvapnet. Ole Dole Doff. Ditt förtjusande sällskap från Ulriksdal har plötsligt spräckt Bobby Nordahls alibi. Jaså, det var som tusan. Om frun Timmer ändå kunde låta bli att tänka med hjärtat i en mordutredning. Har du knivarna klara? Ja, det är klart. Du kan kalla in han. Fint. Be fröken Elsa Magnusson komma in. Ja, kommissarie. En kniv i ryggen. En villa i brand. Ett rep om halsen. Det måste väl ändå vara samma mördare. Men vad är det som binder ihop allt sammans? Arvet efter Tyra Lennberg. Testamentet som inte hann ändras. Ja. 1/3 till de var. Och nu har Rickard fått sin systers del också. Men var får du in Katja Sundin i pusslet? Ja, det troliga är väl att hon fick nys om det hela och blev tystad. Det låter rimligt. Kom in. Ja, god dag igen, fröken Magnusson. God dag. Det här är kommissarie Örgren. God dag, god dag. God dag. Ni har alltså varit hushållerska hos fröken Lennberg i 20 år. Ja, 22, närmare bestämt 22. Så mycket bättre. Ja. Nu ser fröken Magnusson 4 knivar här. Ja då. Ja då. Kan ni avgöra vilken av dem som tillhörde fröken Lennberg? Helst utan att röra dem. Ja. Den är det. Hur kan du vara säker på det? Jo, för där är en skåra. Och den blev när jag öppnade en konservburk med den från 10-12 år sedan. Och så är den sten borta på baksidan på skaftet där. Det är det. Det stämmer, fröken Magnusson. Ja då, det gör det säkert. Är det Johan Robert Nordahl? Ja. Vad är det med det då? Jag är anhållen som misstänkt för Lafam-morden. Ja! Vad fan då för? Ja, det får ni tala med kommissarie Örgren om. Jaså? Ska vi skojigt att höra det. Jag ska bara köra undan bilen. Men stopp den!
Den första ägaren till herrsätet anses vara Bo Jonsson Griv. Jajamensan. Men först i början på 1600-talet byggdes själva slottet. Ja, det var det. Den här portalen, det är ett verk av stenhuggaren Heinrich Blomö och anses vara en av slottets förnämsta skatter. Jajamensan. Ni vet väl att det där modehuset ska ha repetition här i eftermiddag? Jag har bara den här gruppen kvar så det hinner jag med. Ja, då får du väl slå personligt rekord. Ja, det. Mina vänner, och här har vi nu själva slottet. Jajamensan. Det är synd om Bobby, Rickard. Jagad. Olycklig. Älskling, du har alltid tänkt för gott om honom. Glöm inte att han är en mördare. Han väjer inte för någonting. Jag brukar inte vara rädd om mig, vet du. Men nu är det. Det var någon som försökte bryta sig in till mig i natt. Tänk om det var han. Vad skulle han vilja göra dig för ont? Det var ju på sätt och vis jag som angav honom det där alibit. Vad blommigt det här. Åh, tack. Varsågod. Fint, en glass till. Vem får du blommor av? En okänd beundrarinna. Nej, det är nog snarare Västerås husmorsförening. Vi ska se vad det står på kortet. Den kommer till slut. Bleka dödens minut. Och ingen avsändare. Rickard, det är samma sorts blommor som du gav din moster innan. Ja, jag ser det. Det är någon som har en alldeles för makaber humor. Birgitta, det här glömmer vi. Här kan ingenting hända dig. Kom med oss nu. Vad säger du om det här då, va? Du måste väl hålla med om att John är flott av sig, va? Va? Jag sa att han är flott av sig. Ja, den har du väl gjort dig förtjänt av? Ja, har du hört hur fint motorspinn det spinner, va? Spinner! Ja, och här så här är jag blinken. Den ska jag laga ikväll, känns det. Ja, du och motorer. Jaha, jag ströp den för hårt, så du. Ja, det är snart fixat. Vänta, ska du se hur lättstartad den är. Ett par ryck till, så du. Sen går det som ett skott, så du. Det här skulle nog de gamla slottsherrarna ha gillat. Jo, Birgitta, ska jag börja med Antoinette-blåsan eller Otto-blå? Slottsherran är all ära. Jag tror det är bäst att du går. Ja, jag märker det. Vi ses om en stund, va? Hej. Det är väl något skit i förgasen. Va? Ja, den där kärran också till museet, va? Ja, när erövrade vi den? 1658. Snälla Sonja, ta och sparka till med den här som du gjorde med min skoter, va? Nej du, nu är det färdigsparkat med Freddys deckarbyrå. Mors! Har ni försökt med bensin? Va? Bensin! Bensin? Det är ingen dum idé kanske det. Du, Kajsa, vill du ta hand om det här ett tag? Jag skulle bara upp och se att allt är klart på teatern. Ja, visst. Rokoko-flickorna kommer först, som du ser. Jaha. Du, Kajsa, pistolen är stulen. Pistolen? Ja, du vet, jag stoppade ner fröken Lennbergs pistol i väskan om någonting skulle hända. Väskan är tom. Men har du aldrig haft pistolen framme då? Jo, jag kanske glömde den på kontoret.
Om man kan inbilla sig. Peter, vad gör du här? Jag tänkte bara passa på tillfället att titta närmare på målningarna. Jag är ju själv lite amatörmålare som du vet. Nej, men skynda dig du snäll, jag har ju mycket att göra där nere. Birgitta, ja? Vad vet du egentligen om Rickard? Vad menar du? Tänk efter. Vad du skrämde mig. Älskade. De jagar mig. Men mig får de inte tag i. Birgitta, du måste hjälpa mig. Jag kan inte mer. Jag behöver pengar. Jag vet ett ställe i Sydamerika. Vad är det? Har du blivit rädd för mig? Har jag blod på händerna? Jag har inga pengar. Släpp mig! Så att du kan gå till Rickard. Det är väl så det ligger till. Svara! Jag vill inte. Du blir aldrig fri från mig, Birgitta, det vet du. Säg att du älskar mig. Du kan väl ljuga? Vi står ju på en scen. Det spännande dramat. Mannen som mördade 3 och nu väntar på sin belöning. Vad är? Ja, men du måste hålla med om att Freddy har sina goda sidor. Sån där som man måste sparka igång. Freddy? Nej, bilen såklart. Flickor, har ni sett Rickard? Nej, han gick för en stund sedan. Vad var det med henne nu då? Förresten så borde han ha en spark själv. Leka mamma, pappa, barn, det vill han nog. Men så fort en stackars fattigflicka börjar snacka om bröllopsklockor, då blir det motorstopp. Nej. Förlåt, har ni sett intendenten? Ja, han är väl inne i slottet någonstans. Är det mig du söker, Birgitta? Jag har sett Bobby. Men lilla vän. Jo, det är sant, jag svär. Jag talar med honom själv. Var? På teatern. Den här teatern, den byggdes ungefär samtidigt som den på Gripsholms slott. Och här har Gustav III och hans hov gjort åtskilliga gäster. Används det nu för tiden också? Ja, men maskineriet fungerar fortfarande. Här har många teatermord begåtts. Ridå! Vad var det nu? Det ligger någon där. Ligger den? Här liggs inte. Vad är det som har hänt? Rickard, Bobby kan väl inte ha... Han var så desperat. Det ligger en död människa här.
Det verkar som han blivit skjuten. Och låtom oss nu bedja att Herren Gud i sin stora nåd förlåter detta olyckliga människobarn. Må du, Johan Robert Nordahl, vila i frid. Amen. Mördaren som själv blev mördad. Ja, vem tror du? Kanske någon av de närmast sörjande. Varför inte Peter Morell? Inget alibi. Inget motiv så långt ögat når. Inget motiv. Hej Bobby. Något nytt? Både ja och nej. Om Rickard? Som får hela rasket menar du? Nej, slottsintendenten höll bara på att inspektera sina tavlor när skottet föll. Påstår han alltså. Och ingen hörde skottet. Ingen hör. Och vad var det nya nu då? Det har varit ett inbrott i Bobby Nordahls torp häromnatten. Jag har just fått rapport om det. Kanske man skulle ta sig en titt på. Ja, gör ni det pojkar. Jag måste gå några ärenden på stan. Hej. Hej Kajsa. Ja, den viktigaste pusselbiten är nog i alla fall Katja Sundin. Hur hade hon fått reda på någonting? Och vad var det? Ja, den hemligheten tog nog Bobby Nordahl med sig i sin grav. Men vem stal Birgitta Lindells pistol? Det är det väsentliga. Freddy! Ja, John. Inga låsexperter tydligen. Nej, fönstervägen var onekligen lättare.
Ja, konstigt inbrott förresten. Hur så då? Ja, spriten är orörd. Det är det första de brukar ta så här i stugorna. Tavlor och andra värdegrejer är kvar. Nej, verkar som om någon velat röra omkring. Överallt. Du menar för skojs skull? Ja, eller för ros skull. Åh fan. Hallå! Hallå, är det någon där? Hallå! Va? Vad gör ni här? Dörren måste ha blåst igen av mig. Blåst igen? Det är ju vindstilla. Ja, det är det som är det konstiga. Och nu, mina damer och herrar, en skapelse helt inspirerad av rokokon. Hedinnan. Många spännande saker på det här slottet alltid. Men är det sant med alla de där lönngångarna? Ja visst, lönngångar i murarna och lönnfack i möblerna och ja, titta bara på den här sekretären här. Här har vi nu stora lönnfacket. Ja, det är ju inte svårt att hitta det. Men sen har vi det lilla, det är knepigare det. Här förvarades alla hemliga brev. Ja då. Och Birgitta mor och sånt. Det berättas faktiskt att hon och rika Eleonora en gång så... Alltså det intresserar inte herrarna. Jo visst, tvärtom. Säger det mycket vanligt med lönnfack i 1700-talsmöbler? Ja, det var en modenyck. Tack, herr Westman. Jag har med ett fint uppslag. Uppslag? Till vad då? Operation snabb bilresa. Adjö. Adjö. Jag har inte tid att hjälpa dig längre, Monica. Annette, vill du ta hand om det här? Ja, visst. Var är brudklänningen? Den ligger i ditt rum. Birgitta, du anar ju inte vilken succé. När jag kom in i den här så fick jag slängkyssa prinsen. Men vad är det där? Det måste vara någon som missunnade Rickard och alltsammans. Förlåt, fru Hillman. Det var ett meddelande från din man. Han var tvungen att ge sig iväg i ett brådskande ärende. Jaha, ja, tack så mycket. Jag tycker inte om den här Lindqvist. Antingen är han enfaldig eller också bakslug. Birgitta, det är snart din tur. Du hjälper mig, Kajsa, va? Ja, visst. Och nu själva finalen, som sig bör en dröm i vitt, den mest tidlösa av alla, brudklänningen. Buren av La Femme själv, Birgitta Lindell.
Anette. Jag struntar i finalen. Kan jag ta din bil? Jag måste härifrån med detsamma. Ja visst, ta den bara. Nyckeln ligger i min kaffeficka. Tack ska du ha. Mina vänner, jag ska inte stanna vid de tragiska omständigheter som plötsligt gjort mig till ensam ägare av La Femme. Jag vill bara tacka er för era insatser och lova er att jag i min okunnighet inte kommer att lägga mig det minsta i modehusets skötsel. Det överlåter jag helt åt min blivande hustru, Birgitta. Birgitta, skål. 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 Vad är det du ska ha tag på egentligen, va? Jag tror vi hittar Bobbys testamente. Testamentet? Tack. Men hörru du, vad hade han att ge bort? Alltihopa gick ju till Rickard. Så många olika sorters testamenten, förstår du. Vad är det, John? Ett blodigt brev som inbrottstjuven inte fick tag på. Vad står det? Vad står det? Nej. Det är inte möjligt. Jo du. Brevet som tystade Katja Sundin och som kom mördaren att bli mördad. Vad gör ni här, fru Heriman? Varför har ni förföljt mig ända hit? Varför stänger ni in folk på kyrkogården? Jag förstår inte alls vad ni menar. Ska ni köpa någonting så gör det fort, för jag ska stänga butiken. Får jag fråga en sak? Hur länge har ni haft den där katten? Det är en sak som inte angår er det minsta. Adjö. Vi kanske ses igen. Adjö. Jag ringer. Godnatt. Godnatt.
rädd för de döda, fröken Lindell. Men ni ser ju att jag lever. Ännu väntar familjegraven på mig. Eller kanske jag just stigit upp ur det. För det är bara de döda som kan vittna mot er. Tack för sömnmedlet, fröken Lindell. Att jag inte skulle känna någonting när lågorna kom. Det var mycket omtänksamt av er. Och så blev det kanske lättare för Bobby att mörda tant Tyra. Men jag kanske inte brann inne. Inte helt. Det var kanske bara resterna av min gamla mumie som polisen hittade. Askan och knotorna av en 3000 år gammal egyptisk prinsessa. Det var Tyra Lembergs lik. Medan jag i skräck gömde mig hos min enda vän. Och lyssnade och fick rapporter och väntade. Vem ville mig så ont? Var det Bobby? Var det Rickard? Var det Gabriel? Och så var det ni. Var Bobby? Han var bara ett redskap. Inte sant? Det var fint uträknat av er. Jag och Gabriel skulle bort. Så chefstolen blev ledig och ni kunde gifta er med arvingen Bobby som förgapat sig er. Men så kom Rickard. Och det var visst ett bättre parti för flickan som ville arbeta sig upp. Ni har inga bevis. Ni dödade Bobby, min son, med min pistol som ni stal samma kväll som ni hällde sömnmedlet i mitt te. Ensam då? Bevisa det. Här behövs inga bevis. Nu kommer räkenskapens stund, fröken Lindell. Ni kommer inte längre. Ni når mig inte. Jag kan döda er också. Kan gå. Det lärde jag mig när det brann. Psykisk förlamning. Ingenting annat. Känner ni skräcken, fröken Lindell? Skräcken för att dö. Ni får förlåta mig. Jag har lite bråttom. Hillmans är min hemlighet på spåret. Bara rättvisa. Stopp! Stopp, fröken Lindberg! Gör inte din ångra, vi har redan bevis. Död.
Polisen?